Hej på er, nu måste ni undra, varför börjar du en dyrt versus billigt i badrummet? Det jag ska göra är att jag ska rengöra mitt ansikte nu innan jag ska sminka mig och sådär. Och det gör jag i samarbete med Aqua Spotless. Jag har ju samarbetat med dem sedan typ 2016 typ. Jag står bakom deras produkter till 100%, använder deras produkter hela tiden. Så att det är skitkul att jag får samarbeta med dem igen. Och till er som inte vet vad Aqua Spotless är, så är det en hudvårdsserie som förebygger finnar, pormaskar och liksom fet hy. På mig så är det ju så att finnar kommer och går. Och just nu så har jag lite finnar som ni ser här exempelvis. Inget konstigt med det. Det är verkligen inget att skämmas för. Det är bara så det är liksom. Men så fort finnar dyker upp på min hud så drar jag fram mina Aqua Spotless produkter. För det är de enda produkterna som jag känner verkligen hjälper mot det. Och sen liksom i allmänhet så är det ju väldigt nice att man verkligen rengör ansiktet innan man sminkar sig, så att man får en bra grund, så att det inte är massa gammalt äckel kvar, ni vet. Utan att det är fräscht och liksom en bra start. Och det tycker jag ju verkligen att Aqua Spotless medför. Och det är ju superviktigt att man tar och återfuktar huden efter att man har rengjort huden liksom. För att det är ju alla fetter och sånt, eller man ska säga, försvinner ju. Jag kommer inte ta att använda alla produkterna nu innan jag sminkar mig. För att det finns ju exempelvis den här, en Blemish Treating Moisturizer. Den lägger jag inte innan jag sminkar mig, utan jag brukar lägga den liksom på kvällarna. Samma sak gällande den här som är en spot treatment. Så den här kommer jag liksom lägga på enskilda finnar över natten. Och så torkar de liksom ut finnarna. Och sen har de ju detta coversticket. Det är liksom en concealer som samtidigt liksom torkar ut finnarna. Så det är verkligen så här två i ett. Och så ser det faktiskt så att Aqua Spotless har släppt en ny produkt. Det är den här. Den heter Skin Treatment Cream. Det står att den reduces acne breakouts, fights against bacteria and purifies skin, safe for UV exposure, clinically tested by dermatologists. Det låter ju dunder. Så detta är liksom en kräm. Som ni ser liksom. Så min rutin med Aqua Spotless på kvällarna exempelvis innan jag lägger mig, då tar jag rengör. Jag tar och använder en toner som rengör lite extra. Efter det tar jag och återfuktar huden, vilket är väldigt viktigt. Och sen går jag in med den här och lägger på områden på ansiktet där jag har finnar. Exempelvis här. Och sen kommer jag nu lägga till den nya produkten i min rutin. Och den kommer jag också lägga på ställen som här där jag har finnar. Och till sist så använder jag den här overnight spot treatment och lägger på enstaka finnar. Och sen en kul grej. Om ni går in på min Instagram nu så har jag fått en tävling med Aqua Spotless. Där jag tävlar ut 5 stycken såna här kit med alla de här produkterna. Så har ni varit sugna på att testa Aqua Spotless produkterna, då kan ni bara ta och delta i den tävlingen och hoppas på det bästa. Och det jag har gjort nu är att jag har lagt foundation och sådär. Idag är det dags att testa en svindyr concealer versus en skitbillig concealer. Så på den billiga sidan, alltså den högra, har vi den här. Detta är en concealer från Glam of Sweden. Den här ser verkligen ut som Fit Me av Maybelline. Men den här kostar bara 10 kronor. Ser precis ut som Fit Me concealern. Så det ska bli intressant att se vad den här har att erbjuda. På den dyra sidan har vi den här. Alltså ser ni liksom förpackningsskillnad. Och detta är ju från märket La Prairie. Jag kan inte uttala det. Det är från Swatch. Och det är från samma märke som jag testade den här skitdyra foundationen för 2000 spänn. Som jag sen välte ut på Karls matta. Ja, Lisa i ett nötskal. Men nu är det dags att testa deras concealer. Och den här kostar ju alltså 1000 spänn. Alltså den här 10 gånger dyrare. Den heter Cellular Brightening Eye Treatment. Och jag tog i färgen 20 tror jag. Vi tar i alla fall och öppnar och ser vad det här är. Oj, oj, oj. Mäktigt. Kolla på det här. Vi har en typ manual. Vad kör någon? Så här står det på den engelska delen. Light Fantastic Cellular Concealing. Brightening Eye Treatment brightens, refreshes and illuminates the skin around the eye area as well as anywhere else on the face while concealing imperfections. Helps banish the appearance of dark under eye circles, uneven skin tone, fine lines and the feeling of puffiness while showcasing and highlighting the areas you want to call attention to, including cheekbones, chin and forehead. Det bara fortsätter och fortsätter. Det är en penna och så är det liksom en borste där. Och sen på andra sidan är det en knapp som man trycker så kommer ut concealer. Sen så får man ju faktiskt med en refill. Så det var ju härligt för 1000 spänn. Ska vi faktiskt ta och börja med den billiga? Alltså den luktar ju väldigt märkligt. Det tänker jag ofta på när det är så här lite billigare produkter. Att de har mycket parfym i sig. Den här luktar väldigt mycket parfym.
Och det är inte någonting jag tycker är jättenice. Alltså vi öser väl på lite. Alltså jag vill ta 17, jag vill se ifall den täcker någonting. Det är det liksom. Den är ju rätt mörk i färgen, jag vet inte vilken jag tog. Ja nej precis, det var bara color 20. Alltså det var väldigt oklart det där med färgerna. Men ja, alltså den här var ju liksom samma färg som foundationen i stort sett. Hoppas inte att den andra är jättemycket ljusare, för då blir det fett himla weird. Alltså jag tycker att den här var väldigt bra ändå. Jag är inte ute efter alltså fulltäckning i concealer, så jag gillar ju när det är lite mildare så. Den är väldigt lätt på huden, och det är någonting som jag gillar på concealers när man har dem under ögonen, att det inte är så himla tjockt och kladdigt liksom. Det ska liksom vara lätt på huden. Det är väl inte så mycket att begära, tänker jag. Ja, nej, jag är väldigt positivt överraskad. Alltså såhär 10 kronor, det är ingenting. Jag köpte den här på Willys. Ja men ni vet liksom, ska man till Willys, köpa lite snacks, ta och köp en concealer också för 10 spänn. Hur bra som helst ju. Nej men jag tycker att den lägger sig skitbra. Det var då den billiga, och nu är det dags för den dyra då. Alltså det här ser ju på riktigt ut som en spruta. Är det en sån här som man måste trycka typ 10 000 gånger eller? Den luktar typ exakt som foundationen. Alltså det finns olika typer av alltså parfymdofter i smink. Vissa är så här att det känns typ som att det är kemikalier, men den här luktar liksom bara fräsch, ni vet. Den här skulle ju liksom både vara som en highlighter och en concealer. Så det låter ju festligt, hörni. Undrar hur mycket det här amountet är värt i kronor. Kan det vara 100 spänn kanske? Okej, alltså den här täcker ju mycket mer än vad den här gjorde. Här ser man ju fortfarande ådrorna. Men att här har det täckts väldigt bra. Men den läggs på jättefint. Den här täcker väl lite mindre. Man ser lite mer mina ådror. Och så ser jag väl här, så ser man att det inte täcks exakt lika bra. Jag har ändå liksom lagt två lager här. Och här har jag bara lagt ett lager. Nu lägger jag liksom mitt tredje. Så att ja, den här täcker ju lite mindre än vad den dyra gör. Och sen så spontant så ser det ut som att det är lite mer brightening här än vad det är här faktiskt. Men annars, alltså det är typ ingen skillnad. Så där hörni, nu har jag sminkat klart mig. Och jag har nu satt på en timer. Och den ska liksom få ticka, jag ska ha på mitt smink nu i ett x antal timmar. Jag vet inte, 6 timmar kanske, borde det räcka? Jag vet inte. Jag vill liksom se lite vad som händer med concealerserna när min hud... ja men blir lite fettig, för att nu är den ju ändå så här rengjord fin av Akospotters produkterna. Med både concealer och foundation på mig så kan det bli så att när det kommer naturliga oljor och så kan det börja se väldigt konstigt ut liksom sådär. Men så här spontant så ser jag typ ingen skillnad. Det enda är väl att jag tycker att det har lagt sig lite finare på den här sidan. Det ser mer smooth ut, lite mer blurrigt. Det känns också som att det är lite mer brightening på den här sidan. Nej men jag tänker att jag ska ta och äta, chilla lite i några timmar och sen hörs vi igen. Tja på er. Sjuklingen is back. Back in business. Klockan är 10 på kvällen. Och jag har haft på mig mitt smink i 5 timmar. Jag sa att jag skulle ha på det i 6 timmar. Men jag är sjuk som sagt. Och jag vill gärna ta av mig mitt smink och gå och lägga mig. Nu stoppar vi timern. Och kikar på hur det ser ut. Här har vi sminket, och som vi ser så har jag blivit glansig. Det är ju liksom naturligt, alltså naturliga oljor. Så vi kan ju ta och dutta av det. Så ska vi se hur det ser ut med concealer. Precis här under ögonen så tycker jag typ inte alltså att det är någon skillnad. Jag ser inte ens att jag har två olika concealers på mig på riktigt. Runt näsan och på näsan. Det har försvunnit lite, men det gör det ju automatiskt. Samma sak här. Och här försvinner det automatiskt lite för att jag rör mig mycket i ansiktet under dagen. Vi ser nu att det är lite så här att det går som en liten fläck här. Och det är för att det faktiskt har försvunnit en del concealer där. Det har ju försvunnit lite på den här sidan också, men absolut inte lika mycket. Ni ser ju att det går liksom som ett streck där. Och detta är den billiga sidan, det här är den dyra sidan. Du borde på 5 timmar ändå hålla kvar dig. Kan ju jag tycka, för 1000 spänn. Alltså jag tycker verkligen att de ser identiska ut. Jag tycker att de har presterat identiskt. Alltså det enda typ som skilde sig tycker ju jag är ju liksom att den billiga som sagt var lite så här märklig doften. Lite mer så här konstig parfym. Medan den dyra bara liksom doftade fräscht. Täckningen var inte strålande med den här. Det krävdes 3 lager för att få samma resultat som 1 lager av den här. Det var inte så att det tyngde ner huden på något sätt, utan den är ju väldigt lätt i konsistensen, vilket jag älskar på concealer, så att man kan bygga upp dem så här. Liksom den är svinbillig. Man bygger upp till ett bra coverage. Den sitter bra under dagen. Alltså den sitter lika bra som den dyra liksom. Så varför gå på den dyra då? Men sen som sagt, den känns fräsch. Den är lätt på huden också. Den sitter bra under dagen. Och något jag tyckte med den här, på den här sidan var det mer brightening.
under ögonen. Det kändes fräschare lite sådär. Men det är ändå inte så här jättestor skillnad, ni förstår. Det var lite åsikter jag hade om produkterna. Och ta gärna och rösta vilken sida ni har tyckt presterat bäst. Jag tycker faktiskt det är väldigt svårt att avgöra faktiskt. Nu ser jag fram emot att gå och tvätta av ansiktet med Aqua Spotless produkterna. Ni förstår inte hur nice det är, för huden blir verkligen rengjord på djupet. Och sen ska jag då använda de här produkterna som är lite mer för så här problemområden. Typ jag har ju några finnar här exempelvis. Så det ska bli skitkul, jag ska testa den nya produkten. Och glöm inte tävlingen på Instagram där ni kan tävla om produkterna. Det är 5 vinnare, så ta och kika på det. Gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!